jag tror att cirkusen var uppskattad. Speciellt bland alla barnfamiljer som har kommit ut. Popcornmaskinen, ansiktsmålningen. Ja, det har varit populärt. Vi är här och ja, leker lite och kollar runt. Träffar lite grannar framförallt. Det är ansiktsmålning. Nalle Clown. Det är väldigt roligt för de boende i områdena att få veta vad som är på gång och vad som händer. Vad kommunen planerar framöver.